kommer aldrig återkomma för Västersson. Adam Wiesel visar på återigen stark stabil uppsida för alla bubblarna. Men bakom honom så kommer Albin riktigt hungrig och pressar på. Kommer han att få chansen under den sista sektionen? Men då han ligger verkligen pressad ut med så benen har i. Och det är så nära, det skiljer bara en 2-3 decimeter där emellan.